Oui. Sneak. Pretty awesome, dude. You might say so. Alltså det tycker jag är äckligt med det här spelet, det är typ, det är kameravinkeln typ. Att den är så här. Man har inte full överblick. Ja. Så att det, om det är någon bakom en så vet man inte riktigt ibland. Det är en tunna där. Stuff to the line. Låt mig se. Watch your step, brother. Vill du ha en sån inredning? Ja, det är... Härlig fredagsmys. Ja, kära vänner, då slår vi oss neråt. De ska snipa honom. Det lär ju vara värt det. Han kommer gå där i högra, tror jag. Fy fan. Jason Voorhees. Akta så här går. Nu! Åh! Perfekt. Står där. Åh, backa! Va? Jag hörde motorsåg.
Sån här riffelammo är ju jävligt bra. Ammo, refill. Nej, ska du ösla en sån? Fick bara kulspruta rakt ens. Det gör inte så ont. Vad tog Jason vägen? Jason. Han är till vänster någonstans, tror jag. The Royal Dildo. From a Royal Venus. Nu hörde jag till höger någonstans bakom dig. Han är väl där uppe. Åh, det går så jävla många sen. Fan vad dörren. Tre sniperskott i... Nej! Vad fan nu då?
Som flushgranna i den som shottergunna. Inte igen. Åh! Jäveln. Ta shotgun. Nej. Spring kanske. Spring. Nej, fan. Rövben. Jag tänkte på det här. Det är ju massa som kommer genom fönstret i början. Kan man inte bara skära alla?